Jag heter Torbjörn Stassersson för tidningen Newsource och jag på telefon här har jag Titti Nordgäng och Mikael Sävlund som har skrivit boken Livet med kvantfysiska glasögon. Den här boken då har skapat dramatik ute i media senaste dygnet. Den här kritiken som riktas mot er är intressant. Jag tänkte fråga er, vad handlar kritiken om mer exakt mot boken? Det är väldigt många som tycker väldigt många saker om boken och just nu och om oss. Så jag tycker att det är dags nu att lyfta fram de 5000 personer som verkligen har läst boken och som under hela sommaren delat sina inspirerade tankar om vad som har hänt i deras liv sedan de läste boken. Men vad jag kan se när jag läser igenom artikeln är att man upprepar ungefär samma saker. Det är ungefär som att man har klippt och klistrat ganska mycket mellan varandra. Stämmer det? Eller är det allt är från DN och ingen har egentligen läst boken och de vet inte riktigt vad de säger. Okay. Och det som är tråkigt kan man säga, det var ju att det som händer är att journalisten väljer att inte fatta sitt i en intervju. Och påstår att vi säger att det inte finns sjukdomar och det här är alldeles förfärligt. Och det har vi aldrig påstått, det står inte i boken heller. Och det står tydligt beskrivet i boken i kapitlet sjukdomar att det handlar om något helt annat. Vi läste ju upp det här i tv idag också och jag tror att det kan vara bra att läsa de här meningarna som jag tror ligger till grund för den stora snöboll som gällande sjukdom. Ja, då står det så här på sidan 84. Låt oss en liten stund pröva påståendet att sjukdom inte finns. Istället tänker vi att verkligheten av sjukdomen är det vi upplever i varje stund i vår närvaro. Och därefter så följer en liten övning som är inspirerad av mindfulness där man vänder och vrider lite grann på begreppet sjukdom. För att hitta kraften som vi har i oss själva och som också kan leda oss på vägen mot hälsa. Och som kanske kan hjälpa oss att inte vara offer för sjukdom. Jag vet själv hur det känns att vara väldigt, väldigt sjuk. Och jag har all respekt för människor som är sjuka. Och därför känns det här väldigt viktigt att förmedla i boken hur man kan hjälpa sig själv. Det är alltså det som står i boken och det ni gör är att ni filosoferar alltså vad jag förstår kring sjukdom. Jag vill lägga till en sak där. Låt oss för en kort sekund pröva påståendet att sjukdom inte finns. Det kommer utifrån det som står alldeles innan om en forskning som kallas för epigenetik. Som är en biologi som berättar att istället för att vårt DNA och våra gener är programmerade med program som skapar sjukdomar så istället för epigenetiken att våra DNA och gener tar emot information från omgivningen och våra tankar och känslor och emotioner. Vilket då är tesen i epigenetiken att vi till stor del är inblandade i skapandet av våra egna hälsotillstånd. Men det är ingenting som jag påstår att det är någon sanning utan det är någonting som heter epigenetik. Är det något media som nämner det här med epigenetik som ni skriver om? Nej. Varför är det ingen som pratar med oss personligen och går till källan? Det hade jag uppskattat jättemycket. Istället för att återanvända och vända och vrida på citat så är det bättre att fråga den som man tror har sagt det här. Ja, jag förstår. Jag såg på TV4 där att de hade lagt upp en bild bakom er under intervjun där det står sjukdomar finns inte. Kände ni på TV4-intervjun att ni fick rätsida på den där saken? Ja, absolut. Och vi är jättetacksamma för det. För det är ett grovt missförstånd. Vad tror ni att det här handlar om egentligen? Det är en ganska känslomässig reaktion ute i medierna som jag ser det. Alltså att man använder sig av vetenskapsprat för att sänka er som författare och boken. Men vad tror ni att det kan handla om egentligen? Den diskussionen i sig har ju egentligen ingen grund eftersom vi i bokens inledning skriver att det här är ju inte en bok om kvantfysik.
Utan det är en bok där vi inspireras av kvantfysiken och tar in delar av den i våra liv. Det vill säga tar på oss de kvantfysiska glasögonen. Så redan där är ju diskussionen baserad på ett missförstånd. Men finns det någon kritik som ni känner att ni har fått som har varit schysst liksom, eller har varit på sin plats? Jag tänkte, du kan ju berätta om den diskussion vi hade med Bo efter intervjun, Micke, där vi pratade om applicerad kvantfysik och hur det faktiskt har varit en begreppsförvirring som jag tror har ställt till det lite grann. Ja, alltså det som jag tror Bo, han som var forskare, han hade egentligen ingen kritik på kvantfysiken, det vi pratar om. Det han var frågande över det att vi kallar det för applicerad kvantfysik. Och det är väldigt många som kallar det för applicerad kvantfysik. Det är att när man läser de här jättespännande teorierna och forskningsresultaten inom kvantfysik, så är det många, många fler än vi som spekulerar i eller testar och prövar de här teorierna i vardagen med framgångsrika resultat. Alltså du får resultat med ganska omedelbar effekt. Och det här är ju någonting som forskarna tycker är väldigt, väldigt konstigt. För att då är det ju inte evidensbaserat längre. Och att det är konstigt att det heter applicerad kvantfysik. Och det är ett ord som Titti och jag inte har hittat på. Men vi använder det begreppet därför att vi använder det i praktiska livet. Ja. Men begreppsförvirringen här är i att Bo använder detta ordet när han pratar om tillämpad kvantfysik. Så att då blir det ju lite motstridigt. Och då kan jag också säga att titeln på boken Livet med kvantfysiska glasögon handlar om att, om vi nu kan använda ordet igen, applicera kvantfysik eller bli inspirerad av kvantfysik i sitt liv. Okej, så att så boken då hoppas jag att jag har rätt ut detta. Ja, jag förstår. Så boken är en, det är en bok i psykologi eller livsstil eller vad ska man säga? För det är inte, ni är inte sken av att det är en vetenskaplig bok då? Nej. Vad är det för typ av bok? Är det en psykologisk bok eller en livsstilsbok eller en filosofisk bok eller... Det är nog en blandning. En blandning, ja precis. Ja, men jag tror att det är en blandning av allting och att det är vilka möjligheter vi har i våra liv. Vi har ju experiment med i boken som läsaren kan testa och öva. Det är många som har gjort det med väldig framgång. Och vi tycker det är väldigt kul. Och sen har vi hänvisningar till den som är intresserad att kunna forska vidare själv. Och gå djupare. Ta reda på djupare saker kring de här teserna. Så att vi öppnar ju upp. Boken är skriven som en öppen fråga. Om du kvantfysikens teori säger det här, vad skulle det kunna innebära om det var så för våra liv? Det är då vi sätter på oss glasögon och undersöker det påståendet. Och så leker vi med det här och resonerar kring de här sakerna. Men det är inga sanningar. Vi skriver inte någon på näsan och säger att det är sanningen. Tvärtom. Allting är en öppen fråga hela tiden. Om det var så här, hur skulle det kunna vara då? Och tänk om det skulle vara så här, vad skulle det kunna innebära? Och det innebär att vi far ju inte med någon osanning, utan vi leker ju med begreppen. Och vi har inte förstått att det skulle vara något förbjudet på. Att man kan leka, testa och ställa frågor och sådär. Vi går ju inte emot någon forskning. Vi säger inte att forskningen är fel eller någonting sånt där. Absolut inte. Det jag uppfattar är att när jag läser om artiklarna att det är en väldigt stark emotionell reaktion ute bland vissa personer då, studenter och så. Och det är lite svårt att förstå den. Jag tänker att, hur tänker ni om det? Om det inte är en vetenskaplig reaktion på er bok och det är en emotionell reaktion, vad handlar det om då? Jag tror att i alla tider, om det kommer någonting som avviker från dogmen och etablissemanget. Vi har till exempel, om vi tittar på 1600-talet, 1400-, 1500-talet när katolska kyrkan hade tolkningsföreträde på vad verkligheten var. Om människor hade annorlunda tankar än kyrkan, vad hände med dem? Jo, de brändes eller dödades. Det kallades för inkvisitionen. Och så här har det varit i väldigt, väldigt många tider. Att så fort någonting ifrågasätter eller liksom skakar om någonting som är vedertaget, det kan väcka starka, starka känslor. Ja, men vad är det ni ifrågasätter i boken? Ingenting. Vi ställer frågor. Vi kan ställa frågor kring, kan verkligheten vara så här? Och tänk om det är så här? Kvantfysik är ju någonting som man tittar i. Vi tittar ju på mikrokosmos och kvantfysikens lagar är ju helt annorlunda än de naturvetenskapliga lagar som vi är vana med. Vi vänder ju upp och ner på alla begrepp om vad verkligheten skulle kunna vara.
att vår medvetenhet genom bara att observera materia kan påverka materian enligt kvantfysiken. Oj, vad skulle det kunna innebära? Och sådana saker. Om jag får tillägga lite till Mickes resonemang där, så tror jag också att det handlar om att, ja, det vi skriver i boken, vi uppmanar verkligen läsarna att hitta sin egen sanning. Vi förlitar oss väldigt mycket på forskning och på etablissemanget, men tänk om vi skulle börja lita lite mer på oss själva och ställa de här frågorna till oss själva istället för att ibland kanske lita väldigt mycket på det vi hör utifrån. Och det kan kanske vara provocerande att ha det synsättet. Ja. För det är inte riktigt med strömmen kanske. Ja, jag förstår. Men det är något som jag tror kan vara viktigt att börja fundera i de banorna. Vad är det som är sanningen, och är det någon som egentligen vet vad som är sanning? Mm. Det låter som att det är, jag tolkar det här som att det är en världsåskådningsproblematik det här egentligen. Att ni lyfter upp en världsåskådning och så är det en annan världsåskådning som säger nej, så får man inte tänka. Ja. Är det rätt uppfattning? Så skulle det då kunna vara. Får vi se. Men vi gissar. Man kan ju se också naturvetenskapen som också en trosuppfattning. Alltså, som skapades, jag menar, dogmen i naturvetenskapen, de tillkom redan på 1600-talet och bygger på grundantaganden, gissningar och spekulationer. Och tittar man närmare på naturvetenskapens grundantaganden, så kanske man finner att oj, det här är inte riktigt bevisat. Det här var inte alls det vi trodde evidensbaserat, utan man utgår från grundantagandet att vi lever i en fysisk verklighet till exempel. Men kvantfysiken ifrågasätter det och säger så här, jaha, antingen vi kan leva i fysisk verklighet, men när vi ibland gör andra observationer så är den fysiska partikeln inte längre fysisk, utan den upplever som något helt annat än det vi förväntar oss. Och det här utmanar ju då naturvetenskapens dogm att allt är skapat av materia och död materia, att vi lever ett mekanistiskt universum. Och helt plötsligt så kommer medvetenhet in i bilden och kan påverka de här små partiklarna. Och det här är ju jätteutmanande för naturvetenskapen som har dogmen. Att allt är i fysisk materia, till exempel. Så det ni menar är att med tillämpad fysik, det är att ni anser att man kan tillämpa de här teorierna och kunskaperna i sitt vardagliga liv? Ja. Ja, om man vill och tycker att det kan vara spännande. Så kan man, vi skriver också inledningen att boken kan ses som ett smörgåsbord. Där man kan plocka precis det man vill, precis som på ett vanligt smörgåsbord. Ja. I form av den kunskap man vill ta till sig. Så vi uppmanar hela tiden att människor att känna efter i sitt hjärta vad det är man vill ta till sig. Och det är med respekt för alla. Det är väldigt viktigt. Jag tror att vi har kanske fått med det mesta nu. Är det någonting ni vill tillägga i er kommentar till mediedrevet? Ja, jag är chockerad över det hat som har riktats mot oss. Och mig personligen, om jag kan prata för mig själv, jag har aldrig sagt att sjukdomar aldrig finns. Men jag citeras med att författarna säger att sjukdomar inte finns. Och sen hatar man mig för någonting som jag aldrig har sagt. Jag tycker att det är ganska ruskigt. Eller vad är det för kvalitet på journalistik när man inte ens har reda på fakta och har egentligen sagt så här på riktigt? Utan man går på någonting som DN har skrivit och så tar alla det som en sanning. Det här hatet, hur förekommer det? Eller hur yttrar sig det? Är det sociala medier? Facebook, sociala medier. Alltså du skulle inte vilja se vad som skrivs. Det är så fruktansvärt. Nej, vi tittar inte på det. Det är väldigt många nu som har fått kännedom om boken. Tror ni att boken kommer att säljas mindre eller mer efter den här uppståndelsen? Jag tror att många har blivit väldigt nyfikna på boken och även på kvantfysik, vad det egentligen kan vara och betyda för oss i våra liv. Och det är jag jätteglad för att syftet med den här boken är ju att inspirera människor att pröva de här tankarna i sina liv. Därför att vi har märkt att vi mår väldigt bra av det och vi har väldigt kul med det. Och det vill vi sprida till fler människor.